och välkomna hit. Idag börjar vi programmet med den så kallade barnläkarskandalen. Ett rättsfall som har upprört väldigt många. Och jag tänkte, för att ni ska förstå bättre vad som hände, göra en liten kort resumé. För det är ett komplicerat fall. Den 3 juni 2008 så föds lilla Linnea 15 veckor för tidigt. Och dagen efter får hon av misstag en dos natriumklorid i för hög koncentration av en sjuksköterska. Strax därefter upptäcker man att hon har en hjärnskada. Den 20 september så beslutar läkare i samråd med Linneas föräldrar att avsluta de livsuppehållande åtgärderna. Magnetröntgen har visat att hennes hjärnskada är extremt svår. Respiratorn stängs av och några timmar senare så avlider den lilla flickan. Den 6 oktober så polisanmäler Linneas föräldrar personalen på sjukhuset för vållande till annans död. De vill veta vad som orsakade flickans svåra hjärnskada. En obduktion görs. Och ett blodprov visar då på mycket hög koncentration av narkosläkemedlet tiopental i Linneas kropp. Den 2 mars 2009 så grips Vivica Lindén på sin arbetsplats, Astrid Lindgrens barnsjukhus, av 4 uniformsklädda poliser. Och hon förs till arresten i polishuset i Solna. Så här lät det dagen därpå i våra nyheter. En läkare på Karolinska universitetssjukhuset har anhållits misstänkt för mord eller dråp på en 3 månader gammal flicka. Den misstänkta greps på sitt arbete i förrgår. Vi vet bara att den här läkaren har blivit hämtad av polisen på Astrid Lindgren i måndags. Att hon tydligen är anhållen och misstänkt för att ha bragt en liten flicka om livet. Men någonting mer än så vet vi inte. Hur länge har läkaren arbetat här på sjukhuset? Flera år. Kammaråklagare Elisabeth Brandt som leder förundersökningen bekräftar att hon anhållit en person misstänkt för mord alternativt dråp. Läkaren sitter nu anhållen i Solna polishus och ytterligare förhör hålls med henne under dagen. Imorgon måste åklagaren fatta beslut om kvinnan ska släppas fri eller begäras häktad. Enligt hennes advokat nekar hon till brott och ställer sig helt oförstående till anklagelserna. Ja, jag har bjudit in Vivica Lindén som har kallats barnläkare men som är överläkare i intensivvård och anestesivård. Och jag har också bjudit in Birgitta von Otter och Kjell-Olof Feldt som har skrivit en bok som precis har kommit ut. Barnläkarfallet, en förnekad rättsskandal. Jag tänkte börja med dig, Vivica, och kanske för att tittarna bättre ska förstå så visar du inte ditt ansikte, men du har valt att använda ditt rätta namn. Kan du bara förklara varför så? Jag har valt namnet för att jag har ingenting att skämmas för längre. Jag har inte gjort något fel och jag är frikänd och då vill jag inte leva under bara att kallas för barnläkaren, utan jag är faktiskt en människa också. Då får jag låtit mitt namn användas nu. Däremot så vill jag inte att man ska se mig. Det är helt onödigt. Jag har varit utsatt för ganska mycket hot och otrevligheter. Och man behöver inte veta när man ser mig på gatan att det är jag. Mm. Vi ska återkomma till hur det här har påverkat ditt liv. Men om vi går tillbaka till den här eftermiddagen när du helt enkelt hämtades av polis, greps på din arbetsplats. Kan du beskriva det? Ja, det var redan på förmiddagen faktiskt vid 10-tiden som det klev in 4 poliser med läderjackor och ställde sig vid ingången så ingen skulle passera ut. Så ville de prata med mig och jag fick informationen att jag skulle föras någonstans för ett samtal. Jag frågade vad det skulle handla om och de sa att det hade kunnat inte säga, utan jag skulle bara se till att komma med så fort som möjligt. Min chef som stod bredvid blev väldigt upprörd över det här och försökte också argumentera vart jag skulle, när jag skulle, när jag kom tillbaka, hur länge jag skulle vara där. Det rönte ingen framgång, utan jag fördes iväg ut genom sjukhuset Sankt-Tre ut i polisbilen. Sen kom jag till Solna polisstation och där
flyttade jag runt i olika celler för att så småningom få det här samtalet. Jag visste inte mer vem det skulle vara, varför jag skulle ha det här samtalet eller vad jag hade gjort eller varför jag skulle vara här. Så det var en lång väntan med bara frågetecken. Du hade inga möjligheter att kontakta någon vid det tillfället? Nej, eller ingen. Inte ens en advokat? Nej. När fick du reda på vad du var misstänkt för? Egentligen inte förrän dagen efter när advokaten kom andra gången. På kvällen den här måndagen så var jag först i ett samtal med poliserna som frågade vad jag hade gjort en speciell dag. Det var inte så lätt att komma ihåg ett halvår efter. Och de sa att jag hade gjort något förfärligt. Och då sa jag att nej, men nu tror jag att jag förstår inte det här, så jag vill ha en advokat. Och jag visste att det får man ha. Och då sa de bara att det sluta krångla nu. Om vi ska beställa eller begära en advokat så ska vi gå igenom listor och så ska vi faxa till dem och så tar det flera dagar. Och då sa jag bara, ja men då sitter jag här flera dagar. Jag har inte gjort någonting och ni kan inte presentera vad det skulle vara. Mm. Då säger jag inget och så sitter jag här. Mm. Och nästa dag när advokaten kom, då fick vi lite mera förklaring vad det var jag skulle gjort. Men vad fick du veta då? Förlåt? Vad fick du veta att du hade gjort? Då sa de att det var ett spädbarn som hade dött på avdelningen. Och jag hade haft hand om det och jag var delaktig i att hon dog. Så sa de. Mm. Det var inte mycket mer jag först fick information om. Mm. Och också under de här dagarna så blev du behandlad på ett kränkande sätt. Fick du någon förklaring till varför du blev behandlad som du blev? Nej, det var ingen som sa. De bara sa till mig att jag skulle inte tro att jag var någonting när jag bad om att få en tandborste till exempel. Eller frågade hur länge jag skulle vara här. Det var ingenting annat. De behandlade en inte som en människa på något sätt. Mm. Då har du i alla fall fått en advokat och du får reda på vad händer sen när du förstår vad de misstänker dig för. Ja, då får jag sitta kvar där och så häktas jag på fredagen. Och först Kronobergshäktet och så sitter jag där över helgen. Och under tiden så överklagar de min advokat Björn Hurtig häktningen. Och så släpps jag på måndag eftermiddag. Men under de här dagarna när du inte förstår någonting, vad tänker du då att det kan handla om? Först tänkte jag, men vad har jag gjort någonting som jag inte har missat? Min allra första tanke var om jag kört på någon, en smitning. Sen tänkte jag att det kanske var hade någonting med rättegång som jag var involverad i tidigare när jag var vittne till ett barn som hade blivit misshandlat, svårt misshandlat. Och då var jag vittne. Jag tänkte om det hade någonting med det att göra, men tänkte jag var ju vittne och så att det kunde ju inte var något som jag blev anklagad för. Mm. Och sen klart att jag gick igenom när jag förstod vad det rörde sig om så försökte jag rekapitulera, men det är ganska svårt att efter ett halvår komma ihåg detaljer om ett barn när man har jobbat på en barnavdelning med massor med sjuka barn. Birgitta von Otter och Kjell-Olof Feldt, för er del var det så att ni som alla andra hade hört om det här via nyhetsmedierna. Men sen fick ni lite extra information av en granne som visade sig vara kollega till Viveca. Mm. Och då till slut så när ni inte fick några journalister att nappa på det så bestämde ni er själva för att gå in i det här arbetet. Mm. Vi fick inte så hemskt mycket information, men man småskvallrar över häcken. Mm. Och jag undrade ju mycket hur den här kvinnan mådde liksom, och tiden gick och vår granne trodde att nu ska det snart komma upp som i rättegång och allting sköts på. Så det gick ju lång tid också. Mm. Men ja, så småningom så utmynnade det att vi satte igång och skriva i april ungefär nu i år. Mm. Och läsa. Läsa. Och det finns också en ganska nästan dråplig beskrivning hur du bär dig åt här i början av boken för att få ut material och fakta kring det här målet. Men vad jag tänker också är, igår så pratades vi vid, du och jag, Kjell-Olof, och då sa du att det var tur ändå och lite märkligt att Viveca släpptes ur häktet, för då kunde hon själv börja göra sin egen utredning. Annars så sitter man ju helt isolerad på det där sättet. Ja, som jag ser det, eller som vi ser det, så avgjorde det egentligen fallet. Mm. Att Viveca Lindén kunde själv börja göra en utredning om vad som hade hänt med det här barnet. Mm.
Problemet var att varken åklagaren naturligtvis eller Socialstyrelsen eller hennes arbetsgivare brydde sig om det där. Utan det var en av förklaringarna till att det tog så lång tid, det var att hon måste övertyga dessa myndigheter och få liksom underlag för det hon ansågs ha sett, nämligen att barnet hade fått tiopental vid åtminstone 4 tillfällen under behandlingens gång. Mm. Och att det kunde förklara det här blodprovet som var det enda åklagaren hade att egentligen bygga ett åtal på. Att det var så oerhört högt. Det var så gigantiskt och sensationellt och extremt. Mm. Det var till och med en person på Rättsmedicinalverket som på ett tidigt stadium uppmanade åklagarsidan att utreda lite närmare om flickan möjligen, trots att alla förnekade och det fanns ingen journalför, alltså ingen dokumentation om att hon hade fått det under sina sista 10 dagar i livet. Men han sa flera gånger att detta borde undersökas och det gjordes ingenting. Nej. Ja, man gick igenom journalerna och man förhörde, som det heter, också personal på sjukhuset, men ingen minns någonting. Nej. Viveka Lindén, det är också så att du släpps ur häktet och kommer hem och har det varit en husrannsakan. Det finns ju många märkliga detaljer här. Och då, om jag förstod det rätt, har du fått reda på att det till och med är så att rättsläkaren och polisen börjar fundera om du även kan ha dödat andra små barn. Ja, den frågan kommer ändå upp. Efter ett tag så fick vi tillgång till en ljudfil där samtal mellan polis och rättsläkare, man kan höra den. Det finns ju i förundersökningsprotokollet finns det en skriven sammanfattning, men den är ju helt väsensskilt från man hör på det här bandet. Och på det här bandet så hör jag att polisen, hör man då tydligt polisen diskuterar om jag har gjort det här fler gånger, för det är ju fler barn som har dött där och jag har jobbat där lång tid. Och man till och med nämner att ska vi gräva upp begravda barn. Mm. Det är alltså en så fruktansvärt hur det startade så tokigt och med vilda och fria fantasier. Och det går till och med så långt som du upptäcker när du kommer hem att det saknas rådjurskött som du hade fått av en i din frys, berättar för mig. Ja, det saknades. Jag hade en liten frys, jag såg tydligt att det saknades bitar där. Så att, men det är aldrig någon som har talat om var de tog vägen. Nej. Men det har ni också funderat kring. Att man gick så långt i de här misstankarna. Ja, det är ju liksom, verkar bara koko tycker man så här i efterhand alltså. Och sen att hon fick inget ordentligt beslagsprotokoll eller någonting från... Fick inget alls. Nej. Vilket också är brukligt att man måste få ett... Ja, just det. Men jag kan förstå att polisen tyckte det var genant att tala om att de hade stulit kött. Och till och med låtit undersöka det. Ja, men de gjorde jättemånga misstag alldeles i ett inledningsskede där. För det första förhöret som hålls med en misstänkt, det har vi fått lära oss i efterhand, det är det viktigaste. Och det kallas för 24-8-förhör och där ska den misstänkta få veta vad den är anklagad för och upplysas om rätten till advokat. Och ingenting gjordes. Och sen, ja, det var väldigt många olika misstag de gjorde där, får man säga. Eller vad man säger, alltså, misstag. När det gäller behandlingen av Viveka i polisarresten så är det så uppenbart att hela behandlingen gick ut på att knäcka henne och få henne att erkänna. Mm. Och det är naturligtvis polisers uppgift att lösa fall på det sättet. Hade det betydelse att hon var läkare, välutbildad kvinna? Det. Och det gällde att klämma ner henne till lägsta möjliga nivå i den behandlingen som hon fick. Och sen, eftersom Viveka Lindén inte hade något att erkänna, så var det en fruktlös uppgift de höll på med och gav upp, kan man väl säga. Mm. För förhören blev så, de har vi ju läst allihop, och förhören med Viveka blir så ibland bizarra. Det är den förhörda som får berätta för poliserna vad det egentligen handlar om. Mm. Och de kan inga medicinska termer, de har inte lärt sig vad natriumklorid är för någonting, de tror att det är ett gift. Koksalt, Och så vidare. Så det, jag har inte läst några polisförhör tidigare, jag har aldrig suttit i polisförhör, men så eländigt trodde jag att det var att slösa bort tiden utan att komma någon vart egentligen.
Vivica, du kan ju det här med de här olika medlen som man nu har talat om. Och du visste också andra experter som du kunde använda dig av för att ta reda på hur det var med de här proverna som Rättsmedicinalverket hade gjort. Vad kom ni fram till? Ja, vi kom fram till att när man läser journalen så ser man att det har givits diupental tidigare. Sedan, så det var ju nummer ett. Och sedan så lyckades vi få kontakt med en professor i analytisk kemi som arbetar på Karolinska sjukhuset och som också granskar laboratorier om de gör rätt och ser till att de uppfyller vissa kriterier. Han fick efter mycket om och men gå igenom från det att blodprovet togs till analyssvaret var klart. Hela den här resan, en vertikal revision, en extern vertikal revision, fick han göra. Men först fick vi nej från Rättsmedicinalverket, sen så fick vi nej från åklagaren. Så till slut så fick vi gå till tingsrätten och begära att få göra det här för att se, kunde det ha hänt någonting med blodprovet? Mm. Eftersom det var så gigantiskt högt. Mm. Och misstanken, om man ska förtydliga det, var att du hade givit det här lilla barnet det för att avsluta den lilla flickans liv. Det var vad åklagaren sa, jag, att jag av barmhärtighet inte stod ut med att se det här. Mm. Så jag hade sprutat sömnmedel på. Det sa han offentligt på ett väldigt tidigt stadium. Mm. Eller skrev. Ja. Och det stod också i den dagen efter jag släpptes från häktet, så stod det, hade tre åklagare skrivit en artikel på DNs debattsida om vad jag hade gjort och man skulle ställas till svars för det även om man var läkare. Mm. Så jag var ju utpekad redan av den åklagare som sen ledde hela förundersökningen. Mm. Så var jag utpekad redan. Och då var det ju så här att det här medlet fanns i den här lilla flickans kropp. Ja. Och det fanns också en sköterska som vittnade om att det var en annan läkare, bland annat, som hade givit det här långt tidigare. Ja, två gånger. Ja. Men inte skrivit upp det som man ska. Han har inte skrivit upp det. Ingen av de här hade gjort det. Det är tre läkare, som har varit inblandade. Givit det enligt vad framgår. En annan sak som blir väldigt märklig i den här historien är ju att din arbetsgivare med allt ifrån framförallt chefer, de hjälper inte dig på något sätt, utan tvärtom. Det verkar som att man till varje pris måste skydda sjukhusets heder på något sätt. Ja, jag påtalar ju detta omedelbart, att det var flera som hade givit det och ville ha hjälp med det. Men det förhalade man i tre år på sjukhuset och sa sen att man kunde bekräfta att mina påståenden var rätt, det hade givits. Men man ville inte göra någonting åt det, för man ville inte hänga ut de personerna. Men man hängde ut mig, som inte hade gjort någonting. Och varför som var frikänd av tingsrätten. Varför hängde man ut dig? Jag vet inte. Kan det vara att du redan var den som hade på något sätt förstört varumärket? Jag tror att det var väl bekvämt att lägga hela skulden på mig. Mm. Och så brydde man sig inte om detta. Men man visste om det. Varumärket, Karolinska sjukhuset och så, det fick inte skada. Jag kan väl säga så att om det har kommit in tittare senare här, att Vivica Lindén alltså frikändes från det här brottet. Vi sitter ju nu och pratar under en pågående process här. Men en enig tingsrätt. En enig tingsrätt, för att det här provet underkändes helt enkelt, som allt byggde på. Men det finns ju andra som också har behov av att försvara sitt varumärke, verkar det som. Jag tänker på Rättsmedicinalverket. De har väl sagt att de aldrig haft fel någonsin. Nej, just det. Och det här är allvarligt, därför att rättsmedicinska utlåtanden brukar domstolar och polis och åklagare acceptera precis som de är. Ifrågasätter de aldrig. När nu en domstol gjorde det ganska rejält, underkände det egentligen och godtog Vivecas beskrivning av vad som hade hänt, nämligen det hade inte begåtts något brott. Mm. Det hade slarvats med journalföringen, och det kan vara tjänstefel möjligen, men ingen hade mördat någon. Då skriver Rättsmedicinalverkets generaldirektör en artikel där hon talar om att domstolen höll med oss. Vi hade gjort allting rätt. Mm. Och när då domaren, lagmannen som ledde rätt sådana tingsrätt, faktiskt protesterade och sa att där vi fann ju vissa bristfälligheter, då återkommer generaldirektören och säger nej,
Det fanns inga brister. Vad tänker du som själv har suttit i regering och ser hur myndigheter... Hade du någon misstanke innan om att det kunde vara så att man hade ett behov av att hela tiden försvara? Nej, jag måste säga att jag har varit med tidigare om tjänstemän som begår misstag och gör fel. Men för det mesta så har det ändå lett till att vederbörande har fått förklara sig, till och med be om ursäkt. Det har hänt. Men i det här fallet händer det inte hos någon myndighet. Nej. Och inte minst Rättsmedicinalverket som hävdar att de kan aldrig göra fel. Och de har det finns ingen som man ifrågasätter deras utlåtande, den så kallade inomvetenskapliga analyser. Nu gjordes det en sådan i för sig av försvarsadvokatens expert. Men då inträffar det att, och det är ett annat otäckt drag i det här, de enda experter som åklagare och polis trodde på, det var experter utsedda av staten på åklagarens begäran. Försvarsadvokatens experter, de var partiska, betalda. Och det här är en brist i rättsväsendet där försvarssidan alltid kommer i underläge när det gäller sådana här komplicerade mål. Där man måste ha expertis, där polis och åklagare inte begriper någonting, utan de måste ha experter. Men där har vi faktiskt ett förslag, nämligen att det där borde man se över. Så att även försvarssidan har tillgång till experter som betalas av myndigheten. Ja, och som utses då av Socialstyrelsens rättsliga råd, som gjordes i det här fallet. Men där det är försvaret som anger vilken kompetens de ska ha. För det gjordes ett annat svårt misstag. De vetenskapliga råd eller experter som utsågs, de hade inte kompetens på det här området. En visste väldigt mycket om intensivvård, men en annan visste ingenting om intensivvård. Och en tredje hade aldrig hört talas om tiopental, varför aldrig använt det. Och alla dessa såg som experter på att lösa ett rättsfall. Jag tycker det är groteskt. Och jag tänkte bara fråga dig, Viveka Lindén. Det är också viktigt för att det här tog ju ovanligt lång tid. Det här är min tolkning efter att ha läst boken och lyssnat på allt det här. Att det är mycket prestige och det handlar mycket om att försvara sin egen heder på något sätt. Från myndigheter, poliser, Socialstyrelsen, sjukhuset och Rättsmedicinalverket. Men just att det tog så lång tid... Hur har det här påverkat dig? Vad har hänt med dig under de här 3 åren innan du blev frikänd? Kunde du arbeta till exempel? Nej, jag fick inte arbeta på Karolinska sjukhuset. Jag fick inte komma dit överhuvudtaget. Så att efter det att jag var frikänd så skulle jag börja arbeta igen. Men då ville man inte att jag kom tillbaka till min gamla arbetsplats, utan då skulle jag omplaceras. Och sen så blev jag uppsagd. Mm. Har du fått någon ursäkt från din arbetsgivare? Nej. Ingenting? Nej. För det är ju många inblandade också som har varit i din närhet på arbetsplatsen där du hade önskat att folk hade ställt upp eller visat att de på något sätt ändå ifrågasatte varför du... Alltså de gjorde ganska mycket det. De skrev, gjorde en stor namninsamling som lämnades till chefen för barnsjukhuset. Och hennes enda kommentar det var, vem har gjort det här? Jag måste ta reda på vem som har startat den här insamlingen. Mm. Jag hade ett jättestöd av mina kollegor inom olika discipliner, där som kände mig sen tidigare. Där hade jag ett väldigt bra stöd och av facket, men inte av ledningen. Du är frikänd, men hur... På vilket sätt har det här påverkat ditt liv? Jag fick flytta härifrån stan. Jag kunde inte bo kvar här, så jag flyttat långt härifrån. Jag fick ju då byta arbete. Hela mitt sociala nätverk slog sönder. Och det är sånt jag vill bestämma själv när jag ska flytta eller byta bostad eller byta jobb. Inte att en åklagare gör det. Mm. Jag vill bara lägga till en sak här också som är viktig i det här. Kjell-Olof var inne lite grann på det. Rättsmedicinalverket har ju begått flera stora misstag i det här fallet som ingen vill riktigt se och erkänna. Det är både rättsläkaren som hade gjort fel i obduktionen. Det är det här blodprovet som inte vet hur det togs riktigt, så det kan ha tagits på fel sätt. Det var ett antal fel som begicks på Rättsmedicinalverkets rättskemiska avdelning när man skulle titta på och hittade det här. Det var nya analyser som de aldrig hade gjort. De uppfann det för det här och de påstod att det här var rätt, fast de hade massa fel i det här som då den här experten som vi tog in kunde visa. Men ingenting har de velat
ta på sig. Och därför måste Rättsmedicinalverket, i min åsikt, genomgå en granskning och en modernisering och en uppdatering till vad som gäller idag. Det finns en instans till som ska komma med sitt utlåtande. Det är justitiekanslern som jag har... det är många fler än jag som har lämnat skrivelser och skrivit till henne. Och jag har då bett en granskning av flera stycken på Rättsmedicinalverket. Som har gått allvarliga fel. Strax före jul. För annars är det inte många som har erkänt sina misstag, kan man ju säga. Jag får säga, tittar ni också en sak till? Ja. Jag tycker att den här riksåklagaren borde nämnas lite grann också. För att man önskar att en riksåklagare hade något självständigare hållning i förhållande till sina underlydande åklagare, så att säga. Och det är bara utslätande allting. Inga fel har begåtts, ingenting går att bevisa. Ord står mot ord. Antydande nästan att Erika Lindén ljuger och sådär. Alltså det... Eller hur? Ja, det sägs rakt ut att är det en oklarhet, då är det Viveka som ljuger. Och vi tror att det är tvärtom. Men det övergripande misstaget är att de här myndigheterna tror att om de framstår som ofelbara, hävdar att de är ofelbara, då skapar de förtroende för sig. Jag tror att effekten blir det motsatta. När man läser er bok så blir det ju precis tvärtom. Ja. Och framförallt så är det oerhört... allvarligt att en enskild person blir den som betalar priset. Det är ju det rättssamhället. Ja, egentligen tror jag att väldigt många betalar priset i form av att mycket kraftigt minskat förtroende för den svenska rättsstaten. Jag tror att det blir följden. Tack för att ni kom hit. Barnläkarfallet, en förnekad rättsskandal är rubriken. Och tack Viveka Lindén, lycka till med ditt nya liv. Vi går vidare och vi ska prata om en person som har väckt många känslor genom åren, och det är Kerstin Thorvall. Nu har Ann Petrén tolkat Kerstin Thorvalls liv på scenen, och det ska bli väldigt spännande att prata med henne om det, vad hon har fått ut av det här. Så här ser affischen ut. Rätt provocerande den också, säkert för många. Och dessutom ska vi prata om Björn Afzelius. Vad har han lämnat efter sig för skatt?